I dagens avsnitt så blir det lite Ida-hot. Om du inte vet vad det är så följ med. Men det blir också en liten överraskningsvideo. Så följ med till slutet. Det här mitt coronahår, det bara exploderar. Men ja, sen när vi får tillbaka på jobb så blir det väl klippning av håret. Eller vem vet, I don't know. Jag tog på mig den här mössan för att här i söndags, så den 17 maj, så uppmärksammade vi Idaho, som det heter, eller IDAHOT, alltså internationella dagen för, eller mot så att säga transfobi och homofobi och bifobi. Och det innebär alltså det att det finns en massa människor här i världen som utsätts för angrepp och våld på grund av deras sexuella läggning. Det är ju helt förskräckligt. Och vi vet att det händer varje dag. Även om vi människor alltid behöver sätta andra människor i olika fack och försöka förstå hur andra tänker. Och jaha, de här gör på det här viset, de här gör på det här viset. Så har vi ju ingen rätt att bestämma över andra människor. Om vem de ska få älska eller vem de ska, eller vad de vill så att säga göra med sina liv. Så länge som vi inte skadar någon med det vi gör, så tycker åtminstone jag att sånt måste få vara godkänt och tillåtet i ett öppet och fungerande samhälle. Men det tycker inte alla andra. Det finns alltid människor som tycker att saker borde vara på ett visst sätt. Kanske det är på grund av rädsla, kanske det är på grund av ovetskap. Men därför tror jag att det är jätteviktigt att vi diskuterar sådana saker som under den internationella dagen mot homofobi och transfobi. Det är viktigt att vi alla checkar oss själva emellanåt, vad vi säger och så här. Jag läste nyligen en tweet av SFPs, eller Svensk Ungdoms ordförande vill jag minnas att det var, som skrev, som tog upp lite statistik, och det visar sig att ungefär hälften av ungdomar i åldern 15-17 så hör i skolan homofobiska eller transfobiska eller liknande uttalanden i sin vardag. Och jag tror att det där är ett stort problem. Vi skämtar jättelätt om att någon är homo eller att någonting är väldigt homot eller att eller att på något vis talar i negativa ordalag om någonting som, om liksom, om saker som vi, som faktiskt kan stöta och skada andra människor utan att vi vet om det. Så jag tror att det är viktigt att vi checkar oss själva emellanåt. Vad vi säger, vad vi säger och hur vi säger. Så att människor känner sig bemötta istället för bortstötta. Och när vi nu talar om regnbågsärenden så, eller regnbågsfrågor, så är det ju på grund av den här, liksom i den här coronatiden, så är det ju många pride-event som har flyttats till hösten. Bland annat Helsinki Pride eller Helsingfors Pride har flyttats till september. Från att vanligen brukar firas veckan efter midsommar. Så det är mycket som händer i världen. Det är mycket, mycket saker som inte händer i världen. Och saker som helt enkelt har fått flytta fram sig själva lite grann. Och i och med det så tänkte jag också meddela att jag tänker ta lite sommarlov på det, från den här kanalen. Jag tar lite sommarlov, men jag finns ju kvar på Instagram, på Facebook. Och de andra kanalerna där jag kommer att lägga ut
tankar och funderingar som vanligt. Men just med att göra videon så tar jag en liten paus ifrån. Och jag tror det är viktigt med pauser ibland. För under så speciella tider när det händer mycket i livet så tror jag det är jätteviktigt att lite ibland stanna upp och fundera att hej, vad håller jag på med? För att det finns faktiskt en risk att vi bränner ut oss, tror jag i alla fall, när det händer mycket nytt i livet och vi försöker upprätthålla eller ha samma fart som vanligt. Det är ingen skillnad om du är i skolan eller om du jobbar eller vad än din situation är, om du är arbetslös. Så tror jag att det är viktigt att stanna upp och fundera. Håller jag på att bränna ut mig? Hur mår jag? Vad kan jag göra för att må lite bättre? Så jag tror att det är jätteviktigt att vi liksom inte glömmer att oavsett var vi är eller i vilken situation i livet vi är, vi tar oss själva, går ut i skogen eller går ut i solen. För det är ett gratis sätt att på riktigt börja må bättre eller att sköta om sin hälsa. Och om inte det hjälper, om det är så att vi märker att vi mår dåligt, vi går ut och vi ser att det här hjälper inte, så våga be om hjälp. Våga be om hjälp av en kompis eller våga be om hjälp av en familjemedlem eller någon annan som man känner att det är liksom lätt. För jag tror vi ska börja där vad det är lätt att be om hjälp. För det är aldrig lätt att känna sig svag eller att visa sig svag. Men våga att be om hjälp. Och därifrån tror jag nog att du kan få hjälp att till exempel försöka få kontakt med proffshjälp helt enkelt. Om det är så att det känns att det behövs. Så våga stanna upp. Våga be om hjälp. Våga vara svag. För om inte vi gör det, om inte vi tar hand om oss själva, så vem ska annars göra det? Men jag tror det är dags för slutet på den här videon. Och till det så får ni flyga iväg på en liten semesterutflykt med mig. Det är bara att följa med, för nu sticker jag. Syns!